Världsledare och utrikesministrar samlades idag för den tredje och sista dagen på NATO-toppmötet i Washington. Stora beslut väntas om vapensystem, krigsmateriel och annat stöd till Ukraina. Ett förslag som läckt ut är att Frankrike, Tyskland, Italien och Polen vill att NATO börjar utveckla en ny sorts kryssningsrobotar till Ukraina. Och för en stund sedan avslutades en pressträff med statsminister Ulf Kristersson i Washington. Och på plats finns vår reporter Sofia Johannes. Sofia, vad framkom på pressträffen? Statsminister Ulf Kristersson pratade om hur det har varit de här dagarna här som det första officiella mötet som medlem. Och menar att det har varit ett varmt välkomnande och att Sverige har då varit väldigt engagerade i många av frågorna här. Och han berättade också nu att alldeles nyss då att Sverige har ansökt och nu fått stå värd som för ett NATOs utrikesministermöte under våren 2026. Så det kommer att hållas i Sverige och det är ju en positiv nyhet för den svenska delegationen. Han pratade också om den här deklarationen som skrevs igår där det uttryckligen nämns att man är väldigt glad att Sverige nu är med i NATO och tillsammans med Finland då. Så det pratade Kristersson om bland annat. Och det har handlat mycket om Ukraina på toppmötet. Vad är det senaste där? Även det tog han upp nu under pressträffen här och sa då att det är väldigt viktigt att man vill visa att man ger ett långsiktigt stöd till Ukraina, att fler europeiska länder samverkar och samarbetar. Han tog också då upp det här med vad gäller Ukraina att medlemskapet att det är bara en fråga om när och inte om och att stödet då förhoppningsvis ska bli det här långsiktiga i form av både pengar men också militärt. Och även det är väl sånt som man måste prata mer om. Det kanske inte var en riktig nyhet i sig. Vi har ju vetat att det handlar om 40 miljarder euro inom det kommande året, inom ett år. Men han vill ju då som sagt se att det ska vara längre och långsiktigt. Men vi har också hört om att F16-plan ska till Ukraina redan den här sommaren. Och alldeles nyss då, jag tror den är avslutad nu, vi har ju varit på pressträffen, så höll även president Zelensky en pressträff. Och har också pratat om just det här, om vikten av att stötta Ukraina i kriget mot Ryssland. Och toppmötet avslutas nu ikväll och något som också diskuterats är den ungerske premiärministern Viktor Orbáns agerande. Vad har sagts där? Ja, det är många länder som har varit kritiska kring Viktor Orbáns resor till bland annat Ryssland, till Kina. Men det är främst det här med resan till Ryssland som många har reagerat på att han ska ha fört samtal med Putin då om Ukraina och om kriget. Kristersson sa nu under pressträffen att samtal om Ukraina ska ske med Ukraina och att de är väldigt kritiska till de här resorna och samtalen som har haft. Flera länder nu, inklusive Sverige, har ju sagt att man inte kommer skicka sina EU-ministrar på inofficiella möten som en slags markering. Jag frågade också om han har framfört den här informationen då, eller den här kritiken till Orbán, och det hade man inte gjort än, men det menar man på att man ska. Och i övrigt har inga fler beslut fattats om hur man ska hantera Viktor Orbán, men Kristersson lät i alla fall inte jätteoptimistisk om att det här kommer få något förändrat beteende från Orbáns håll. Tack Sofia, med oss direkt från Washington. Vi kommer alltså inte delta i de informella ministermötena som hålls under sommaren. Stadig op til aftenens NATO-pressemøde med Joe Biden. På den officielle del af NATO-topmødet, der har regeringslederne fuld fokus på de ydre trusler mod alliancen. Og her er NATO-landene ganske opsigtvækkende kommet med en hård fordømmelse af Kina. I en fælles erklæring skriver de, at Kina spiller en afgørende rolle for, at Rusland er i stand til at føre sin krig i Ukraine. Vi kan jo se, at der er en stigende trafik, så det kan godt være, at kineserne ikke sender dødbringende våben ind, men masser af dual-use-produkter, de understøtter den russiske økonomi, og der er jo ved at udvikle sig sådan en firkant, altså med Iran, med Nordkorea, med Rusland og med Kina, som på mange måder er med til at holde liv i Putins drøm om at kunne erobre Ukraine, og det er der grund til at sige fra overfor. Ifølge NATO's generalsekretær forsyner Kina russerne med elektroniske dele og andet udstyr, der gør Rusland i stand til at bygge missiler, bomber og fly. Kina har ikke fordømt Ruslands invasion af Ukraine, men har i stedet skruet op for samhandlen med russerne i de sidste par år. Kina afviser dog, at der skulle være tale om direkte militærstøtte, og anklager i stedet NATO for at tilsværte Kinas omdømme.
Nu skal vi tilbage til Washington, men dengang til dig, Ole Ryborg. Ifølge NATO's generalsekretær Jens Stoltenberg, så er det jo altså første gang, at alliancen er blevet enige om at komme med så hård en erklæring rettet mod Kina. Hvorfor kommer den nu? Det gør den jo, fordi efterhånden som den vestlige verden, NATO-landene, EU, har skruet tommelskruerne på Rusland og gjort det sværere for Rusland at holde den russiske krigsmaskine i gang. Hver gang det er blevet gjort mere besværligt for Rusland fra vestens side, ja, så er kineserne kommet til og har hjulpet. Det samme har Nordkorea gjort, Iran har gjort det, og det er det, som er en frustration fra NATO's stats- og regeringschefer, NATO-lederne, at Kina er med til at holde krigen i Ukraine i gang, og det er derfor, man nu offentligt, på den måde, man har gjort her, offentligt går ud og kritiserer Kina, og det er på en måde, som kineserne tydeligvis ikke bryder sig om. Men til gengæld så virker du ikke, som om der er helt af enighed internt i NATO. Ungarn, der også er medlem af alliancen, er ude og sige, at man ikke vil støtte NATO i at udvikle sig til en anti-Kina-blok. Hvad skal vi lægge i det? Ja, men det er meget klassisk Ungarn. Der kommer udmeldinger fra Ungarn. Det er den ungarske udenrigsminister, der har været ude at sige det der. Men du skal bare bemærke, at den erklæring, der er kommet fra de 32 NATO-lande, det er en erklæring, som også Ungarn står bag, for det er en erklæring, der er enighed om blandt alle NATO's medlemslande, også Ungarn. Så det er meget klassisk Ungarn at sige en ting udadtil, specielt til Ungarns presse, og så agere lidt på en anden måde, når de sidder inde i mødelokalet i EU og NATO. Her NRK Dagsnytt klokken 21. Ukrainas president Volodymyr Zelensky ber om at Ukraina må få slippe alle begrensninger på hvordan de bruker våpen de har fått fra NATO-land. Det sa Zelensky på en pressekonferanse under NATO-toppmøtet i kveld, for Ukraina ønsker å få lov til å bruke våpnene også for angrep inne i Russland. Men NATO-landene er generelt redde for å bli dratt inn i krigen hvis våpen de har gitt Ukraina brukes på russisk jord. USA ga likevel Ukraina nylig lov til å bruke amerikanske våpen når de forsvarer seg mot angrep som kommer fra russisk side mot den ukrainske byen Kharkiv.